transformatorn till Holmstad blev jag vind på här. Det är svårt där. Ska vi transportera den upp i Holmstadalen och få den in i trafostationen här. Och den väger? Sån som han står nu så väger han 74 ton på trailern här. Och så ska det sättas på kölare och fylles med olje och en del utstyr som ska monteras på den där uppe här för att dras in i huset. Och det vill ske i löpet av en 14 dagar? Ja, i löpet av nästa vecka regnar jag med att det ska vara. Upp till nätnivået som ska leveras på 66 kilovolt. Så blir det traktorn ner på linjen ner till Sortland Trafo och där går det ut i den stora världen.